Det där med att tiden håller på att rinna ut det känns som ett härligt sätt att öka stressfaktorn en liten, liten aning. Det vill jag ta och flytta in i mitt spel. Vi har ett vanligt brädspel. Det vanliga brädspelet ser ut ungefär som brädspel brukar göra. Jag går runt och plockar upp mina grejer och när jag har plockat upp alla grejer så är helt sonika spelet klart och kan väl ta och visa hur det ser ut när det är färdigt. Så där har vi en till att plocka upp och när vi är klara så kommer det ut en liten grattis du tog upp allihopa och sen liksom händer det inte mer. Jag vill öka stressnivån lite grann på det här spelet och jag tänker mig som så att ett sätt att öka stressnivån är ju att ha tid på sig. Jag tänker mig att när vi börjar spelet så får man 5 sekunder. Varje gång du plockar upp en pickup så fylls den här tiden på med två nya sekunder. Så om du inte plockar upp någonting på 5 sekunder då dör du eller ja, spelet slutar i alla fall och eh, varje gång du plockar upp en pickup så fyller vi på tiden med två nya sekunder. Det tänkte jag vi skulle fixa och vi kommer att göra några saker som är lite bra att ha idag. Vi kommer använda någonting som heter Start co bland annat som ska hantera det här med att räkna ner tiden. Start co den kommer att eh, i sin tur anropa en liten funktion som heter wait for seconds där man kan då säga till den här att eh, vänta i en sekund med att köra det här skriptet igen. Ja, ja, vi kommer till det om en liten stund. Men än så länge så vill jag i alla fall modda mitt spel en liten aning för att få en tidsnedräknare här uppe. Jag kan väl ta och titta vad jag har än så länge. Jag har ju den här WinTexten. Vi duplicerar WinTexten och kallar den för timer text, exempelvis. Den ska jag husera min timer. Timern vill jag ha uppåt i mitten så jag trycker där och var landar den? Här uppe ser vi vad den är, i alla fall rutan. Vi kan väl ta och fylla i någon tid. Det kommer ju stå typ 6 sekunder kvar i den där rutan. Vi flyttar ner den lite grann, så där. Inte för mycket så att den stökar till bollen. Sen vill jag ha en annan färg på den. Vi kan väl ta, ska vi ta något guligt? Nej, vi tar något mörkigt en vinröd där. Vi kan ju byta färg på den här sen också i och för sig när klockan går ner men där har vi i alla fall en bra början på den. Den behöver inte vara så där stor och bred. Jag kan antingen ändra värdet genom att skriva in ett nytt värde i den här rutan. Eh, antingen så Antingen så kan jag skriva in ett nytt värde i den rutan. Andra sättet att göra den här smalare är att gå bort till våran Gizmo här borta där jag kan helt sonika markera någonting och skala om den här grejen. Tredje sättet att göra någonting mindre är att helt enkelt ställa mig här framför eller på den här texten hålla inne musknappen och dra åt höger och vänster då ändrar jag värden i den här. Ni ser det, nu håller jag muspekaren över där det står with och jag kan nu dra i den här withen för att göra den här mindre, den här rutan. Nu ser vi att jag behöver göra den massvis med mindre. Så där, jag kan faktiskt göra den mindre hög också. Något sånt där, nu får jag flytta upp den lite grann för nu ramlar den ner. Så, där får den vara. Så där har vi en timertext. Jag vill ha någonting som ska hantera min timer och det kan man ju också göra på många olika sätt. I det här fallet så väljer jag att göra en helt egen komponent som ska hantera timern. Så jag tar och gör en ny Empty, jag kallar den för Timer Manager exempelvis tar som vanligt och resetar positionen för den här timer managern. Den ska inte göra någonting, den ska bara ha ett skript helt enkelt som hanterar det här med timern. Så i timen så tar jag och lägger till komponenten skript. Låt oss kalla skriptet eh, timer manager. Fick den heta det också? Jaja. Både komponenten och skriptet heter timer manager. Så tar jag och drar in min timer manager bland mina andra skript. Så där har vi då skriptet som ska se till att hantera den här timern. Jag tänker mig att om vi tar och tittar på mina skript. Vi kan väl ta och titta på timer manager skriptet här. På något sätt så ska ju den här timer managern prata med jag kan bort lite här. På något sätt ska ju det här skriptet prata med min textkomponent så vi kan väl ta och börja med att lägga till textkomponenten. Using t.m. Pro behöver vi importera där och sen så gör vi oss en publik refer referens till den där grejen Public TMP Text Timer Text exempelvis. Sådär, nu har vi en referens till den. Så, vad, vi vill, vad vill vi då göra mer? Jo, jag vill ju på något sätt att den här timertexten ska då fyllas med någon form av värde. Vi ska ha se så många sekundrar kvar. Hmm. Vi skulle väl kunna börja med just den där, hur många sekunder har man kvar? För det är ju ett värde vi behöver. Public in seconds left. Vi behöver ju veta hur många sekunder vi har kvar. Seconds left. Så. Den här ska innehålla hur många sekunder vi har kvar. Vi kan väl i startfunktionen. Start. I startfunktionen så tar vi och säger att vi börjar med ha, vad ska vi säga? Fem sekunder. Det här är ju bara siffror. Vi kan fixa till dem allt eftersom eh, vad det lider sen helt enkelt. Men vi behöver i alla fall eh, ha någon form av startvärde att utgå ifrån. Okej, okay, den här timern ska ju se till att hantera sig självt helt enkelt. Så hur gör vi då det där? Jag vill på något sätt ha en tråd, för att prata programmeringsbok, som löper bredvid min vanliga tråd. Min, mitt spel körs i en tråd, den exekverar så i en tråd. Det jag vill göra är att skapa en ny tråd. Och i den här nya tråden vill jag bara ha själva tidsräknaren. På det sättet så blir den frikopplad från hur mycket av datorns resurser som spelet i sig tar. Den, den ligger där bredvid helt enkelt och kör. Vi löser det där genom att starta igång en sån här ny tråd genom att säga start coroutine. Start är en funktion som helt enkelt startar igång någonting vid sidan av. Vi kan väl dra upp dokumentationen för MonoBehavior startrutin och så kan vi läsa på lite grann hur just den här startfunktionen funkar för att starta igång co Så Vi kan se här också vid lite exempel att vi startar igång en coroutine och sen så ska det se ut på det där sättet och på det där sättet. Så vi kan då läsa lite dokumentation om hur Start coroutine funkar. Som indata i alla fall så vill Start coroutine ha någon form av funktion som ska köras. Låt oss skapa en funktion som vi kallar för Countdown. Så Countdown ska bli namnet på den funktionen som helt enkelt ska se till att räkna ner tiden. Vi kan väl ta och skriva den funktionen Countdown och se hur den funkar. Funktionen Countdown ska vara en Public Countdown. Typen på den här funktionen är lite speciell. Typen på den här counten funktionen ska vara av typen i e enumerable e enumerable är en typ av funktion. Vi ser här vi har olika typer av funktioner. Vi har en Private Void. Vi kan ha en bla, bla, bla int och så vidare och så vidare. Den här typen ska vara i e Enumerable och vill du vi veta vad i e Enumerable är återigen öppna hjälpen och så kan vi läsa vidare på i e Enumerable vad det är för någonting. Allting finns som vanligt i hjälpfilerna. Okej, vad är det då vi ska räkna ner? Ja, vi ska ju räkna ner hur många sekunder som finns. Så, så länge som det finns några sekunder kvar så får man fortsätta att spela. Men eh, när sekunderna har gått ner till noll, då, då ska vi sluta spela. Så länge seconds left helt left enkelt är större än noll, det vill säga det finns sekunder kvar, då vill vi fortsätta att spela. Nu behöver vi vänta i en sekund förrän vi ska kolla det här while uttrycket igen. Normalt sett så kommer ju en loop och allt annat som vi skriver i datorvärden kommer ju exekveras så fort vi kan. Men i det här fallet så vill vi vänta precis en sekund med att anropa eller genom att gå nästa varv i loopen. Så... Hur gör vi då för att vänta en sekund, en äkta sekund, en realtidssekund så att säga? Jo, vi behöver helt enkelt säga wait for seconds. Och eh, hur länge ska vi vänta? Vi kan säga att vi vill vänta i flera sekunder eller i det här fallet en sekund. Men wait for seconds kan vi inte bara skriva rakt upp och ner för att det ska funka med vår start coroutine. Så det vi behöver göra är att säga Yield, Return, New. Yield, return, new, wait for seconds, N. Det gör helt sonika det att eh, varje gång det har gått en sekund så kommer while-open att snurra till igen och det kommer att köras så länge som Yield, new, return, wait for seconds finns och funkar så att säga. Sådär, nu har vi väntat på spelet i en sekund så då behöver vi minska antalet sekunder. Jag säger seconds left minus minus. Det är ett kort sätt. Jag skulle kunna skrivit seconds left lika med seconds left minus 1 också. Men seconds left minus minus är ett kort sätt vi kan använda oss av för att minska med just en sekund. Samma sak funkar om vi vill öka med en sekund. Så. Nästa steg är ju att vänta tills den här while loopen har gått färdig. och Den har ju gått färdig när antalet sekunder kvar är noll. Då är vi färdiga. Då stämmer inte riktigt det här villkoret längre som vi gjorde här. Och då är vi färdiga med loopen. Och då kommer vi hit och då betyder det helt sonika att loopen är klar. Vad ska hända efter loopen är klar? Ja... Game over helt enkelt. Så game over är det som liksom inträffar när loopen är färdig. Så vi behöver på något sätt skriva en funktion som hanterar det här med game over. Så vi kan väl ta och göra den. Vi säger Void, game over. och vad vill vi då ska hända när vi har dött? Vi kan väl ta och säga än så länge en skrift bara. Det bugg på långt eh, du dog trist. Så. Så när vi har dött så kommer den helt enkelt att säga ja du dog och så händer inte så hemskt mycket mer än så där. Så där vi har en eh, coroutine som ser till att eh, räkna i ordning eh, räkna i ordning det här med tid och eh, start coroutine kommer att starta igång någonting som heter countdown. Countdown kommer att vänta i en sekund. Sen kommer den att minska antalet sekunder med ett Sen kommer den att vänta en sekund och minska antalet sekunder med ett och så vidare. Så på det sättet så skulle vi kunna tänka oss att fixa i ordning det där. I en enumerator Förlåt, jag skrev fel. Det har aldrig hänt tidigare. I Enumerator Countdown och efter vi har kört färdigt den här, när vi kommer ner till Game Over funktionen, ja då är ju spelet över. Så då kan Vi Vi har ju startat våran co så då får vi helt sonika ta och stoppa den också. Så vi säger Stopp, coroutine och den coroutine som vi vill avsluta är ju våran Countdown-rutin skriver bara ut ett litet meddelande och stoppar våran co routine. Vi har ju gjort ganska mycket grejer men vi har inte skrivit ut någon text i rutan. Det kan ju vara kul för att se om det funkar att skriva ut lite text i rutan. Det där gör vi i vanlig ordning i funktionen update så vi tar och skriver funktionen update. Vad vi vill vi då att update-saken ska göra? Jo, vi hade ju en timertext och den innehåller en viss text och den texten vill vi helt enkelt ska vara hur många sekunder det är kvar. Seconds left. Det vill vi skriva ut. Ni ser att det blir rött här. Vi kan inte skriva ut en integer i en textlåda rakt upp och ner. Vi behöver konvertera vår integer till en sträng och som tur är finns det en bra funktion för det där som heter just .tostring. Vi hoppar tillbaka till Unity och tittar vad som händer när vi kör vårat spel. Trycker på play-knappen här uppe. Det står 6 hela tiden och nere i rutan så ser vi att vi har ett Null Reference Exception. Jajamensan! Jag glömde för en skull att mappa upp det där. Så i våran player där har vi alla våra saker och det jag vill göra, nej förlåt, i våran timer manager. Där har vi våran textfält och vi tar och drar och släpper den helt enkelt på rutan där för att knyta ihop dem. Ser hur det ser ut nu. Jajamensan, spelet räknar ner och vi kommer till noll och vi går inte längre ner än till noll. Strålande tycker jag! Men det är en liten detalj som saknas. Skulle jag inte få nya sekunder när jag plockar upp saker? Jojomensan. Varje gång jag plockar upp någonting så vill jag ju få nya sekunder. För att lösa det där så behöver vi kommunicera mellan två klasser. Vi har ju en klass som har hand om tiden och vi har en annan klass som har hand om spelaren. Jag vill knyta ihop de här så i min timer där vill jag på något sätt kunna lägga till tid och det kan vi väl fixa ganska lätt. Vi gör en liten funktion som lägger till två sekunder. Jag gör en funktion som heter Public, Void, Add, Time exempelvis. Observera att det här är en public funktion. Vi ska nämligen se till att ifrån spelaren, när spelaren har tagit upp en pickup, så ska spelaren säga till min timer att lägga till mera tid. För att låta något utanför klassen, vi har ju en klass här inne, timer manager. För att någonting utanför klassen ska kunna prata med någonting i den här klassen så måste vi öppna dörren på glänt och det gör vi genom att säga ordet public före någonting. Så hur lägger vi till då tid? Ja, tiden är nu ganska lätt att lägga till. Vi säger seconds left plus är lika med 2 för att lägga till 2 sekunder på vår tid. Så var det fixat. Vi sparar den där och hoppar till våran Player Controller. Nu vill vi på något sätt i Player lägga till tid när vi har plockat upp ett objekt. Var har vi funktionen som ser till att plocka upp saker här? ON Trigger Enter, Jajamensam. Om vi har plockat upp en pickup då vill vi öka antalet poäng. Vi vill dessutom lägga till tid. Så vi säger att eh, vi vill på något sätt säga till min timer att eh, lägga till mera tid helt enkelt. Så hur får vi då tag på timern? Ja, på något sätt så behöver vi skapa en referens till timern. Här uppe säger vi Public Timer. Eh, my timer. Eller vi kallar den för timer manager förresten. Public timer Åh, oh. <går> Det är många gånger jag har skrivit samma sak nu. Timer manager är ju namnet på klassen där min timer finns. Och då skapar jag en referens till den där. Jag kallar min referens för My timer, För nu vill jag ju säga till My Timer att eh, lägga till två sekunder. Så i min Play-controller hoppar vi ner till där jag vill lägga till tiden och säger helt så mycket, My MyTimer.AddTime. Time. My timer, det här är lite kul. Sparar det så länge. Jag har en timer manager. I timer managern som då hanterar tid där kan jag då säga att se om många sekunder är det kvar på det här. Jag kan skapa en ett sätt för andra klasser att hantera det här genom att göra en publik funktion. I och med att funktionen är publik så kan jag då genom att jag skapar mig en referens till mitt objekt kan jag då låta andra komma åt den här funktionen. Vi tar och ser om det där funkar. Vi hoppar tillbaka till Unity. Den här gången ska vi inte glömma att göra den här referensen. I min player så har vi ju ett skript och i skriptet har vi massvis med olika saker. Bland annat har vi en timer. Så vi drar våran timer manager och helt sonika släpper där nere på våran timer manager. Sparar och testar. Tiden räknar ner. Vi låter den räkna ner till noll. Jajamensan, den räknar ner till noll. Nu kör vi en gång till, fast den här gången ska vi plocka upp någonting också. Såg ni? Tiden ökar. Den går inte ner till noll. Stressfaktorn ökar lite grann. 4 sekunder kvar. 2. Och så plockar vi upp. Varje gång jag plockar upp ett objekt så ökar tiden. Fast där gick tiden ner till noll. Egentligen så skulle jag ha dött här. Vi kan väl ta och fixa till det där. Så hur ska vi då lösa det här med att man har dött helt enkelt? Vi kan väl se i, våran, i vårat skript och se om vi kan lösa det där på något lite roligare sätt. Vi vill kunna berätta att eh, inte att eh, vi tog allihopa på sig och så lång tid. Vi vill kunna säga istället att eh, om tiden är noll. då ska någonting annat hända. Vi har ju en game over funktion här som hanterar det där. Vi kan väl ta och säga i våran game over funktion att eh, timertext.text är lika med och här kan vi då skriva in du. Eller. Dog helt enkelt bara <laughs> kort och gott dog eller dog vad man nu vill se det som så vi skulle kunna skriva in någonting en lite roligare om vi tittar tillbaka på Unity så ser vi att den här textrutan för timertexten texten är ganska liten. Vi skalar upp den här textrutan lite grann eller ganska mycket och eftersom textrutan nu är avsevärt större så kan vi då skriva in eh, någon liten större text. Du dog, ha! Så! Vi hoppas på att det där fungerar. Jag tar och återvänder till spelet och eh, kör det. Tiden räknar ner och eh, jag glömmer att ta upp saker och ting så vi kommer ner till noll och den säger ingenting. Varför säger den då ingenting? Varför slutar inte spelet? Jo, om vi tar och kikar på hur koden ser ut här. Troligen händer det som så att texten du dog, eh, ha, att den där texten den faktiskt skrivs ut. Men tänk på att update-funktionen körs faktiskt 60 gånger i sekunden så efter den där texten har skrivits ut så, oh, så anropas direkt update-funktionen som skriver ut hur många sekunder man har kvar. Det här behöver vi lösa på något sätt. Jag vill ju inte skriva ut den här texten om vi har dött så vi tar och lägger till en liten if-sats där eh, If alive till exempel om man lever i sådana fall ska vi skriva ut texten. Får deklarera vad det där alive är för någonting. Bull alive är lika med true. Man lever när vi börjar så att säga. Så. bull alive är lika med true. Och när är alive false? Ja, det är ju när man dör. Så när vi dör så kan vi säga att alive är false. Därför att ja, när vi dör så är vi inte levande. Behöver inte ta någon längre filosofisk diskussion om. Vi tar och hoppar tillbaka och testar det där. Tiden räknar ner och vi kommer till noll och det står du dog. Ha! Strålande! Men jag kan ju fortfarande plocka upp grejer. Det där var ju inte så vackert. När jag har dött så vill jag ju faktiskt att, be att spelet ska sluta. Så hur får vi då spelet att helt enkelt sluta? Det finns ett enkelt sätt att göra det där på. Vi kan stoppa tiden. Tiden flyter ju på i vanlig ordning i vårat spel men vi kan säga till tiden att Frysa sig. Vi kan säga till tiden och gå dubbelt så snabbt om vi vill det också. Det finns en skala där vi kan ändra det där med hur snabbt tiden går. Om vi säger time. Ja, massvis med olika saker kan vi säga till time. Om vi tar och tittar på lite grann vad som händer om vi skriver time scale. Time.timescale. Vi tar och markerar ordet, hoppar in i hjälpen och ser att the scale at which time passes. Så där, vi kan läsa vidare lite grann i, i dokumentationen här och se att om någonting än så så kan vi sakta ner tiden lite grann. Vi kan öka tiden också om vi vill det. Det jag vill göra är att stoppa tiden helt så jag säger time.timescale är lika med noll och på det sättet så borde spelet helt sonika bara sluta när vi har slutat att spela. Vi testar spelet en sista gång hoppas jag. Så tiden räknar ner. Jag plockar upp kuber och skulle jag plocka upp alla kuber om jag hinner det. Jag känner definitivt att det är lite stressigare nu. Ja, du tog alla på 16 sekunder. När vi skriver ut den här, då borde vi kanske ha tagit bort den där uppe, men det var inte det jag riktigt ville visa. Vi tar och kör det igen och testar hur det blir när vi dör. Tiden rullar på och tiden går ner till noll och jag dog och spelet tvärslutar. Jag kan inte trycka någonstans. Jag ser nere här i rutan att texten som vi skrev ut också dyker upp. Så på det sättet skulle vi kunna tänka oss att göra spelet på ett lite annorlunda sätt. Att vi helt enkelt får tid som vi startar med och varje gång vi plockar upp en pickup så ökar tiden och när vi har plockat upp eller om tiden har gått ut så bryts spelet helt enkelt och vi har dör vi skulle kunna göra något lite roligare när vi dör med att ha någon annan skärm som visar upp något tråkigt meddelande eller något liknande men det är precis det här som jag hade tänkt att vi skulle ta nu. Hej på svejs!